tittar det 2, 3, 4, 5 mot 4 situation för MFF. Figueredo öppnar till höger ju. Hamad för ett chip in. Titta mot den, ett chip in. Har ni sett? Har ni sett? Han lirar i juniorfotboll i vanliga fall. Ja, det är såna här matcher som nya hjälten skapas. Vilken historia att berätta. Malmö FF leder 1-0. Efter ett väldigt, väldigt fint anfall också. De får komma som de vill komma med många spelare som fyller på i hög fart.